Exakt. DJ, DJ, åh fy fan vad du är varm. Shit. Varför har du alltid den där pinnen i fickan? Då har jag ju inte ett piss. Man vet aldrig när man behöver ett järnrör. Fattar du? Våld och vaselin, även kallat BB. Får folk att tro att man är aldrig CP. En fördel och det är att man kan hantera fittor som någon som jobbar på BB. Våld och vaselin, även kallat BB. Får folk att tro att man är alldeles CP. Men det finns en fördel och det är att man kan hantera fittor som någon som jobbar på BB. Så är som en bär, sparkar gravida kvinnor i magen. Två flugor i en smäll, för bebisen blir slagen. Och alla jag sparkar tacklas av CV-bringen. Känn inget annat än ett bildäck som penisring. Sliter av med bältet och nitar på. Gör extra ont för jag har satt nitar på. Jag gymmar aldrig, tränar heller med skottkärra. Med vapen där bak blir min Volvo en skottkärra. Om du dissar mig så vet du exakt vad som händer. Ränner överallt i vägen, ditt face med svarta ränder. Och möblerar dina organ för en halv vad som händer. Du ska veta att jag är jävligt svag för bränder. Kommer dela dig på två som happar andra. Sen ger jag mig på din stackars mamma. Och även hon blir lämnad i två stycken. Inlåst i frysen och har käkat upp skåpnyckeln. Våld och vaselin, även kallat BB. Får folk att tro att man är alldeles CP. Men det finns en fördel och det är att man kan hantera fittor som någon som jobbar på BB. Våld och vaselin, även kallat BB. Får folk att tro att man är alldeles CP. Men det finns en fördel och det är att man kan hantera fittor som någon som jobbar på BB. Så nu ska jag berätta om en riktigt ballsport. När man klampar runt full med sin tanktopp och dänger fjoller i skallen med ett fucking metallblock. Det där skiten är en redig kampsport. Att det är svårt att vara emot mig kan du nog fatta. Lämnas med en smak i munnen av blod och knogmacka. Har ingen känslig kroppen, full och grovt chackad. Se till att du ligger på marken halvdöd och grovt packad. Varför är jag full? Det bara händer. Det är bullshit att ni två i bara vänner. Hade fattat alla skrubbar och mina bara händer. Eller klampat i med en hammare för att skada tänder. Passa er när vi rullar, vi delar ut en viss fara. Jag har ställt upp en hel estetklass som pricktaga. Våld och vaselin, även kallat BB. Får folk att tro att man är alldeles CP. Men det finns en fördel och det är att man kan hantera fittor som någon som jobbar på BB. Våld och vaselin, även kallat BB. Får folk att tro att man är alldeles CP. Men det finns en fördel och det är att man kan hantera fittor som någon som jobbar på BB. Tja, fuckface! Slå dig ner då, innan jag gör det. Det ser bort det där året då, Jason. Är det slut? Jag kan inte diskutera det. Man vet aldrig när man kan behöva ett schysst järnrör. Slå folk så de dör! 16-årige Zack Espinosas dröm är att bli kustjägare i försvaret. Men nu är framtidsdrömmen hotad. Han är misstänkt för både vapenbrott och brott mot lagen om krigsmateriel. Alla jag känner är packade. Så långt från det köra bil. Exakt. Jag är säker på att veta att Zack är ett hot mot rikets säkerhet. Som man säkert vet så kommer han aldrig få komma nära det militära. Espinosa kan glömma att käka ärtsoppa med fläsk i kåsad. När du är i krig så var han bäst till att tvåan. Köper man begagnat ska man till häxet i en månad. Förtjänar att vara stendöd som en fest i Småland. Jävlar som han, blandar sprit på läsk och skålar. Mitt mål är att Zack ska bli korsfäst och hånad. Zack är ett hot, HSS, jag har inte sett någon man. Fällbölerinan, alla på second hand. Eleganten ifrån vidderna, han hatar kastpunk. Han super heller brännvin ifrån en plastdunk. Kanske metanol, men den killen gissar. För han lever på brännvin, billig fit och billig pizza. Inte som alla andra, han skiter i att puffa blaze. Han är hellre hemma och lagar sin hoj med gaffatej. Rappare vill hämta sig med rim så visar brist på intelligens. Zack har slått allt möjligt men han har fan inte licens. Cykeln här är inte min, för det är min väns. Han har snott så många och det finns ingen gräns. Oj då, informationen om hjälmen verkar ha Zacks fel. Och det blir helt klart en nackdel för Zacks del. Han ska inte försälja en Zack för den har ju en vass del. Men det tynger inte Zack med problem skiter än i att ta en snabbt. Kommer de med blått så slänger hat på hand. Men då flyger Akon fram, lätt att pricka en val på land. Mantel och skriker legal, du festum vetling. Inte fan är det från veganer, en septum piercing. Du fan rätt adderad, har jag varit lika tjock som du. Har jag också varit deprimerad, ditt jävla tjat gör mig faktiskt svintrött. Du är så jävla tjock att du är mer fläsk än griskött. Han rapar i ditt ansikte och visar röven. Så tar han sina dox med vita snören och nitar bögen. De har klagat på han nu i något år. För att han lämnar folk med blått hår med skottsår. Polisen måste lägga mer resurser på haffa möpar. Det är viktigare att straffa sådana som mördar. De som köper hjälmar ska lastas på högar. För att sedan kastas och dödas. Kontot visar alltid minus
minus 3 spänn. Även fast grabben varje månad får CSN. Pekar på brudar och säger att de är män. Skjuter upp planer men vi får se sen. Peppar sprayar snubben i Formal Sweden. Sen går farsan fullt med järnrör i bilen. Tidsbrott för livstid tankat i mobilen. Jag vet inte vad jag ska rimma. Granater. Testo! Testo! Sten i maten. Fan vad manligt. Slå minoriteter. Fan vad manligt. Kört hela tiden. Fan vad manligt. Tackla småbarn. Fan vad manligt. Sten i maten. Fan vad manligt. Slå minoriteter. Fan vad manligt. Kört hela tiden. Fan vad manligt. Fan vad manligt. Fy fan men vad manligt. Du har hört någon sak. Vet du att jag kan veta det? Den där lyxstolpen passar fan i mig bra som en tandvetare. Traktor och straktor är ett coolt namn. Får jag så ska han heta det. Men med det håller inte Agneta med. Skatteverket kan fan slänga sig i väggen. De ska fan inte bestämma min sons namn, de dräggen. När jag vaknar väljer jag ett av mina tanktopplinnen. Frugan ropar men jag kommer efter den här på filmen. Är det grus i gröten så är det extra pålägg. Men förutom det så käkar jag massa fläsk och 2 ägg. Det är fett manligt att vara täckt av gråskägg. Kasta spädbarn, jag skulle måla om vår väg. Skånsk farsa rap, är det nya coola? Är frugan sjuk så säger jag, krya hora. Gick för många bögar så min son fick byta skola. Jag är aldrig tillräckligt nykter för att knyta skola. Sten i maten. Fan vad manligt. Slå minoriteter. Fan vad manligt. Kört hela tiden. Fan vad manligt. Tackla småbarn. Fan vad manligt. Sten i maten. Fan vad manligt. Slå minoriteter. Fan vad manligt. Kört hela tiden. Fan vad manligt. Fan vad manligt. Fy fan vad manligt. Om man inte kan något så chansar man. Fast Tesla jag glider runt i pansarband. Sitter i soffan med vitt linne och ett ölflak. Och förklarar för frugan att humle är en grönsak. Fast vitaminer, käften med ditt slövblat. Öppna min öl och sug min kuk eller dö snart. Och tydligen behöver kärringen rita liv. Brukar du använda en diskmaskin till bara hålla för knull som fittan vill. Sitter med öl och solar när det små haglar. Fan, du målar dina tånaglar. Du knullar hens som alla likta blåvalar. Med studsan har jag pride parad som en måltavla. Riktig man, så bilen är bensindriven. Inte som 5 boys som blir peggade på fritiden. Jag vet att det är självklart, men ni får höra det nu. Jag ska ta ett bräck här och fucking mörda min fru. Sten i maten. Fan vad manligt. Slå minoriteter. Fan vad manligt. Kört hela tiden. Fan vad manligt. Tackla småbarn. Fan vad manligt. Sten i maten. Fan vad manligt. Slå minoriteter. Fan vad manligt. Kört hela tiden. Fan vad manligt. Fan vad manligt. Fy fan vad manligt. Skäft är styr. Exakt. Fan, vad är texten? Där, okej. Ringer på högtalare och de bög svarade. Ni bygger er personlighet, borde hört kranare. Men växt upp i stor med hjul som en handikappad. Släcker 05 år och lovar att man blir fuckad. Röker bara gräs för att du inte man och att bli packad. Luft och smaka mango och löft om att bli slaktad. Ingen av dem är skyldiga till innehav. Rimmar sober med droger, jag rim som ingen har. Uppväxt i Limhammer, då har du inget minne av. Lämnas med hiphop och serier som spinner kvar. Rappare med nagellack och de snackar bruksnack. En värre fläck för hiphopen än hovet och tjuvjakt. Ska fan knuffa varenda jävla e-boy. Ner i vattnet så att han skriker något om en livboy. Kan vi få den kolflabben i stun? De är livboy. Nej, jag har glömt. Jävlar vad tuffa i boys med blans i munnen. Skriver denna texten för att man blir tvungen. Din broder, vi vet att du tagit hand i munnen. Så du vill nog dö, snälla ge en gun till ungen. Du spelar utländsk men enbart en ful svensk. Ruckar upp på er alla och lämnar platsen med krutstänk. Ni tror ni kan skriva någon fjuttig text och vara bäst.
mörda såna fjoller med Gucci-keps och Sara West. Ni tror ni är tuffa när ni tar fett med piller. Posera med revolver som i västernfilmer. Kan ta er själv, jag ser hur svetten rinner. Bara jag med mitt järn, jag ser hur resten springer. Du pratar om hur många folk som du rånat. Gans och mor som ditt hjärta är kolsvart. Tänk att någon så tuff sjönk till slutet som en koltrast. Hoppas du snart får bästa skott som en målvakt. Av en slump så har jag Per Albin Hanssons första uttalande om folkhemmet med mig. Han sa så här: Verbe arma mia, ord är mitt vapen. Era texter gör det svårt att hålla sig vaken. Droppen är inget annat än att dina skor änder. När demonet klar så ska jag ägna mig åt mordbränder. Borde rada upp alla mitt i 2-3-8. Får de ner med det med kraften från en rå V8. Med min penna kan jag få dig gråta, och det ofta. Grabbar spelar hårda fast båda två är softa. Och det måste fan vara rätt svårt och tro att man är en sexbomb när man egentligen är 6 ton, väger 6 ton och är 60 lång.